Ekomiddag här i Rapport. Vänsterpartiet vill stoppa sänkningen av arbetsgivaravgiften för unga i budgeten. För att göra det hoppas de få stöd från resten av oppositionen. Vi har stora förhoppningar och i grund och botten därför att detta är ett väldigt dåligt ineffektivt förslag. Det är pengar som går i helt fel riktning. Vi behöver fokusera helt och hållet på att bekämpa arbetslösheten och lägga pengar i de områden som ger nya anställningar. Och varken Sverigedemokraterna, Moderaterna eller Kristdemokraterna avvisar Vänsterpartiets utspel. Men avvaktar i nuläget med besked om de ska stoppa regeringens förslag eller inte. Riksbanken räknar med att styrräntan ligger kvar på noll i drygt 3 år till, enligt en uppdaterad prognos. Samtidigt höjs prognosen för Sveriges BNP för i år och nästa år. Men Riksbanksledningen säger att pandemins effekter kommer att bli långvariga för svensk ekonomi. Ett av EU:s nya sjukvårdslager kommer att byggas i Kristinehamn. Det beskedet kom idag. Sverige har fått i uppdrag att bygga sjukvårdslagret och projektet ska ledas av Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB. Bristen på platser på anstalter och i häkten är nu så akut att kriminalvården gått upp i stabsläge. Läget beskrivs som så allvarligt att förmågan att klara grunduppdraget med att upprätthålla säkerheten är hotad. Stabsläget gör att det kan gå snabbare att fatta beslut och använda resurserna på ett bättre sätt. För att möta den här tillskottet så har ju vi fått vidta speciella åtgärder som till exempel att dubbelbelägga i både i häkten och på anstalter och förtäta så att säga rätt mycket. Vi är framme vid vädret. Nu under kvällen så har vi ett område med en del täta moln och en del regn här över de mellersta delarna av Norrland. Och det här rör sig norrut nu efterhand här under natten. Vidare sen under onsdagen så bjuds det på en hel del sol runt om i Sverige. Framförallt här i de södra delarna med upp mot en dryga 20 grader. Det var allt just nu, men 16.00 är vi tillbaka. Fler nyheter förstås också på svt.se. Tack så länge.